Jag ska använda formeln för att beräkna summan av de 10 000 första positiva heltalen. Så S 10 000 är lika med antalet tal 10 000. Parentes första och sista. Så det blir 1 plus 10 000 genom 2. Så då har vi alltså 10 000. Parentes 1 plus 10 000. Slutparentes delat med 2. Det där blir 5 000. Sådär. 5 000 5 000. Det blir väldigt stor summa här.